Nej, det är det inte. De var inte jättesnabba i alla fall. Undrar om 18 går. Nej. Plan 33. Floor 33. Sen går neråt. Going down. Plan 32. Floor 32. Härlig kiss. Going down. Tyst som hör man säga istället. Nu är tyst. Plan 31. Floor 31. Hissen går neråt. Going down. En till kan vi ta. Börjar bli som USA här runt de jäkla höga husen. Byte hiss. Åh, jag fick nästan öronlock av det här. Det var harskt. Ja, det var det. Snackar vi in och in. Usch. Det är nästan lite fortare än då. Nästan. Det var snabbare att starta på. Ska då 32, hur man säger. Då är det tyst här. Plan 32. Floor 32. Hissen går uppåt. Going up. Kör ni inte upp i den andra. Plan 33. Floor 33. Hissen går nedåt. Going down. Hissen går nedåt. Going down. 34 kommer mitt i vägen. Det var den. Där. Vi tar den här ner nu först och så byter vi den. Kan vi göra? Den var bara tråkig ändå. Lite som att flyga, det lockar öronen ändå. Usch, ja. Det är inte jättemycket. Med 34 den där baren här på. Och nu känner jag av det också. Plan 1. Floor 1.
kan gå uppåt. Going up. Visst är det där Dev Hurst-knappar? De är ganska härliga att trycka i, tycker jag. Jag tror den här sidan som går upp dit. Oj, vad hög den går. Check this out. Den går uppåt. Usch. Jäkla enkelt takt då. Här var det högt upp på taket. Kolla på handen. Sträck upp handen. Sträck upp handen. Det måste ju vara en kombinerad varuhiss också. Det var bara vad hissen som gick dit. Plan 33. Floor 33. Plan 32. Floor 32. Lite märkligt att han säger 8 personer medan själva hissen säger 13 personer. Sen är det 8 eller den där då? Nej, Scandic-krikanen. Hissen går neråt. Going down. Nu är det ganska uppblåst egentligen, jag har tänkt att dra honom igen nu. Jag stod med 13 där också. Plan 1. Floor 1. Hissen går uppåt. Going up. Jag kan inte ta någon längre film, då kommer min skor att förstöra filmen själv. Going down.
När var det här klart? 2011 tror jag. Det är väl KSS 600-serie va? Vet inte. That's it.